Vi har samlats vid Larsmo huvudbibliotek. Larsmo konstklubb har sin årliga utställning här. Vad är det för teknik ni har? Är det olika? Vi har olika tekniker. Vi har oljemålning, akrylmålningar främst här. Vad har ni för verksamhet då? Har ni utställningar, kurser? Ja, vi har utställningar 3 per år ungefär. På Köpmanholmen har vi på somrarna. Och där kommer många att titta på den här utställningen. För de kommer säkert med båt. Men jag såg att det var många utländska personer som hade varit dit. Kanada och Tyskland och Norge. Bland annat att det här ungefär 250 hade varit i Köpmanholmen. Och där är många som inte skriver sitt namn då, ja, har vi märkt. Ja. Och så har vi på Bjärgas en månad eller två i det här aulan. Och där ryms inte så många tavlor, men det är roligt att ha där ändå. Jättebra att vi fick komma dit och ställa ut. Och så har vi här då på biblioteket. Över jul och januari. Nå, hur många år har du målat? Ja, många år. Kanske 10, kanske mer. Mm. Och det är en bra hobby. Ja. En rolig hobby. Du glömmer tid och rum allt. Ja. Nå, var målar ni då? Jag målar arbetsinstitutet i Jakobstad. Och plus lite där hemma, för man hinner inte så mycket på arbetsinstitutet. Och så har vi de här sommardagarna. På Bjärgas har vi varit kanske 3 gånger. Ja. Och målar och samlar den som är intresserad. Också från andra föreningar får komma. Och vi betalar en liten summa för att få färger. För då målar vi med akryl. Ja, just det. Och så har vi andra... Vi träffas, hela konstklubben träffas årligen på en kaffe eller middag någonstans för att riktigt kunna prata med varandra. För sällan när man är på målardagarna så hinner man samlas och riktigt diskutera saker. Nej, man bara målar då, för då ja, är det ja, man, det är tyst på kursen. Då brukar ni vara ute nåt i skärgården och måla. Och mål, ja. Nej, där var det. Nej, vi har varit i Bosund fiskehamn. Ja. Där har vi varit en eller två gånger, tror jag det. Så där har vi hittat sommarmotiv. Ja. När jag var aktiv i klubben, om jag får säga det, så var vi ute i skärgården också, till villor. Det skulle vara jätteroligt. Och måla. Vi hade havskanten på ett ställe och så var vi i vår villa och så fiskehamnen vid Bergön och så. Men Bjärgas är säkert bra för där finns många motiv. Och så beror på vädret. Om det är dåligt väder man ska båta inte så. Du har bestämt en dator. Ja. Det är så svårt att få då. Ja. För att finansiera det här sommarlägret så får vi lite från studiestödscentralen. Just 50% av utgifterna. Och så får vi årligen ett bidrag av kommunen. Men då vi målar så är det nog jättebra att ha någon handledare. För du ser inte dina egna misstag. Nej. Du blir som förblindad när du ser på tavlorna. Så det skulle jag rekommendera. Ja. Tycker ni det är besvärligt att få ljus och skuggorna? Så ni får dem att leva, tavlan att leva lite mer. Det får jag avgöra. Ja. Ja, därför har vi en handledare som säger. Och vi fogar nog oss i vad hon säger. Ja. Så jag bland annat som inte har målat tidigare i mitt liv så det här. När jag kommer hem och har fått lite kritik så tar jag och målar i olja. Ja. Så tar jag terpentin och så går det bra att ta bort allt samman. Så börjar jag på nytt. Man lär sig. Man lär sig. Och så har vi en utställning som brukar vara på utfärd och se på någon konstutställning på sommaren. Ja. Och senast har vi varit 2 år varit i Vasa. Och där vi har ätit med samma varit en dagsutflykt. Mm.
Jag vet inte vart det blir i år, men säkert. Till Kalajoki har vi varit. Där finns mycket. Och Kokkola har vi varit några gånger. Har ni några karamir? Om de vill får de komma. Jo. De som är medlemmar. Men man vill kanske vara det. Nå jo. Men om de alls möter upp till det här där utställningar och så. På utfärder de var det nog. Ja. Mm. Ja, men det är ju bra. Är det någon tavla som ni tycker att riktigt sticker ut lite på den här utställningen? Eller vill ni dra fram någon eller ska vi låta det? Folk får bedöma det. Ja, det ska vara så. Alla tycker så olika. Ja, det gör man ju. Och hur får man kontakt med er så att man blir som medlem? Kanske det är bäst att ta med ordförande Lisa Lillqvist. Eller Astrid Bobacka. Ja. Och nu får ni ta kontakt med oss också. Ja. Nu är vi tillgängliga. Och så går det att fråga omkring i kommunen och allihopa vet, tror jag nog, en stor del. Är det någonting annat som ni skulle vilja ta fram här? Gärna flera medlemmar och mer aktiva. Ja. Vet ni nog hur gammal den här föreningen är? Du sa sen 82 någonting. Ja, 82, 82 blev den bilda. Men då var det inte RF då ännu. Men det blev senare. Men det är ju nästan som man kan säga att det är 30-årsjubileum. Inte illa. Mm. Förrän vi slutar idag så ska du Margareta visa olika material och penslar och vad som blir använt och lite information. Vi har olika material som vi målar på. Bland annat tapet. Och då gäller nästan att det är akryl. Eller akvarell går också. Så har vi panå. Som är en skiva. Och den är ganska billig. Och så har vi det här duken som är på ram. Den är lite dyrare. Och det här finns i olika storlekar. Och så kan man ju limma ihop det här själv, köpa ramarna, ytterramarna. Och så limmar man tyg på. Lägga själv ramar. Jo, man kan lägga. Ja. Ja, men lite arbetsamt. För att riktigt kunna måla så tar jag på mig mitt förkläde som är färdigt målat. Och så börjar vi med att jag har en bild med och man kan ta hela bilden eller man kan ta en del. Och vi skissar in tavlan en del i den här olika rutor så att man kan få bilden placerad. Och likadant gör man på den här. Om man till exempel tar den här pojken så tar man den här och skissar in på samma sätt de här rutorna så får man den placerad på rätt sätt. Och proportionerna blir riktiga. Och det här går att ta ut. Eller så fixerar man med en fix basic. Nu målar jag i olja så jag har det här oljefärgerna och det är inte så billiga. Men man behöver inte så väldigt många olika sorter heller. Utan man börjar med lite mindre sorter och lär sig känna färgerna. Och så har vi penslar i olika storlekar och det behöver man ganska många. Och det här får vi köpa på kursen där vi går i stan på tobaksmagasinet och likadant färgerna. Och så har vi blandvätska, terpentin och olja.
just som jag sa, så det här, blir man inte nöjd med då man har målat i olja, så går det att ta ut med terpentin, delar eller hela tavlan, och börja på nytt och lära sig på det sättet. Eller så kan du måla över med gesso. Ja, man kan ha olika. Tror du allt? Konstklubbens årsutställning är till den 31 januari, och det är på bibliotekets öppethållningstider. Så ännu hinner ni se utställningen.